Nu ska jag visa hur galen Fatim blir när hon var ensam. Egentligen är det faktiskt så synd om henne, men alltså jag måste medge att hon är väldigt gullig där hon står. Det är typ som om ensamma stilar. Hon står så här med benen. Så får jag gärna filma till dig. Oj. Det där klipper vi på. Fatim står så där. Jag vet inte, men hon har alltid gjort det. Hej, säger ett mot. Vill du komma in? Ja. Hej gulles. Hej. Ser ni vilken fin fläta när jag där. Hon var så nöjd typ ingen med. Ja, med benen så där jag som har. Ja. Fatien visar lite bättre än Ellen. Ja, jag vill ta på lite där. Gulles. Ja. Nu är det då Fatima. Hon hade sitt travesteg i försöka. Lugn, gumman. Så lilla stället där Moa och Freja redan står inne. Men det var väl hur Fatina var då när man tänkte henne. Ja, hej då.